Hej, välkommen till Zelda The Wind Waker HD. Kom vi till Windfall Island. Och så träffar vi på piraterna här i Windfall. Och så fick vi bomberna av Nico. Men idag så ska vi be oss till Outset Island. Vi måste hitta Jaboon såklart. Så det är väl bara att börja helt enkelt, tror jag. Jag vet inte, han sa typ att vi borde skynda oss. Så jag antar att vi inte kan slappa riktigt. Utan det får vi göra efteråt liksom. Shit vad det regnar här då. Det är ledsamt. Men ja, vi får väl försöka dra hitta vår båt. Tror att han är här. Men ja, nu har vi bomberna. Och det är väl bra, tror jag. Vad har vi? Där är han, okej. Och vi har fått ett brev också. Can I run? Piece of park. Good evening. Letter link. We have one letter. Here's your letter. Okay. Let's see. Notice from Beetle's shop ship. It's time for our semi-annual big chance extravaganza. Okay. We have a new product that has burst onto the scene. Bombs. We're having a special sale on extra special sale on this choice item for a limited time only. You'll know where to find us by checking the enclosed Beetle shop ship chart. Visit the Beetle shop near you today. Offer not available in all regions. Okay. Don't miss this huge opportunity, Beetle. Okay, no? You got Beetle's chart. Now you know where to find Beetle's floating shop ships. Open the chart on the map screen to view it. Intressant. Så nu kommer vi kunna köpa bomber. Well done. Our preparations are complete. If what the girl says is true, the pirates won't be leaving until morning. You must meet with Jaboon and get the pearl from him before they arrive. Let us delay no longer, Link. Okej, då tar vi och åker till Windfall. Nu ska vi se, vad har vi i Windfall? Vänta, vad är det här? En osynlig kista. Vi ska se. Eller vänta, kan vi typ hoppa upp här och klättra, eller typ hoppa upp. Fattar ni? Jag tror inte det går. Vänta, vad ska vi? Nu ska vi se. Outset är här uppe. Nej, vad är outset? Vänta, det här nere. Oh my god, det är hur långt bort som helst. Då tycker jag att vi tar och... Oj, det var ju skit långt bort. Nu hade man velat ha fast sail. Men det har vi inte. Så vi får väl klara oss, antar jag. Vi kör south. För det är åt söderut vi ska liksom. Idag är tisdag förmodligen för er. Nice, för mig är det söndag. Så börjar skolan imorgon igen. Måndag, yeah, hype. Måndagar är ju alltid hype liksom, hoho. Yeah. Så att snart är vi nog inne i nästa ruta här nu. Vi ska se. Jag har inte köpt... nu ska vi se. Eller jag har inte så här... kan jag få bort den här skiten? Tack. Jag har inte gett den här bait. Fisken i den här rutan. Så vi ska se om vi kan göra det. Om vi hittar honom. Where are you at, fishy boy? Tyckte jag såg någonting där borta. Nej. Maybe not. Man undrar lite vad... Där ser han förresten. Tjenare fischen. Ja, där ser han. Där är han ju. Det är väl bara gå dit. Vi har ju bomber nu så vi kan skjuta om vi vill. Kanske vi kan. Vad har vi här borta? Shit vad laggar. Är något viktigt? Vad är det där? Vad är det där? Det är någon sorts... Kan vi klättra upp här, tack? Här kan vi göra. Har vi inte varit här innan, typ? Wow! Okej. Tjena. Vad händer här? Wandering traveler who seeks the guidepost of the goddesses. Place the pearl you hold here. Okej. Är det förra året? Nej, det kan inte vara.
Din's pearl är det. Vad händer? You place Din's pearl in the ancient statue's hands. Two pearls remain. Okej. Okay. Trevligt. Varför gjorde vi det då? Eller liksom, alltså, ja, jag antar att vi ska göra det, men varför typ? Kan vi läsa den här himla skylten? Hallå Link? Can you read maybe? Tack. To reach Eastern Fairy Island, head east from here. Okej. Okay. Östra, men är det den eller? Fire Mountain, måste vara typ här då. Jaja. Var har vi vår kära båt? Nu har vi förlorat den pärlan då. Antar vi inte att vi inte behöver en båt. Vi climbar upp. Och så tar vi oss till fisken. Vad är han? Jag såg han här innan. Han hoppar ju runt. Där är han, okej. Okay. Då tar vi oss dit. Ska vi se om vi kan få honom att fixa vår karta lite till. Det vore väl nice. Det är alltid kul med lite extra information med. Som man brukar få. Från fiskarna. Hoj small friend! Wow! Yeah, I heard! Bla bla bla. Hej då. Sea chart. Nice. Nu ska vi se om man kan berätta vad det heter här stället. Northern Triangle Isle. Okej. Okay. Vad då säger då? Let me tell you something, small fry. The school on that Windfall Island has one gorgeous teacher. But the thing is, this gang of four little hoodlums is always causing trouble for her. Those little delinquents like to cause all sorts of trouble. They go climbing trees and hiding behind buildings instead of going to school. What a bunch of savages. Somebody's got to scold those scoundrels and set them straight for the sake of that poor teacher. You hear me, fry? And that's all the info got to offer. Okej. Okay. Så han säger att vi borde typ sätta dit dem. Men ja, men det kanske vi gör. Då ska vi se. Då går vi hitåt. Oi. Mot Outset. Yeah. Det kommer nog ta en stund att komma till Outset. Men det får jag göra då. Ja. Det här är ju typ blind nu liksom för mig. Så det får väl bli som det blir liksom. Har jag varit här nere nu? Ja, det har jag. Alltså jag vill få bort den här. Så. Här har jag varit. Nu har jag bomben, alltså det kommer göra lite grejer annorlunda. För jag menar, nu kommer jag kunna göra vissa grejer som jag inte kunnat göra innan. Typ spränga boulders. Så det är nice. Vad är det där? Någon flagga? Ja. Jag tror att... Oh shit. Hur mycket är fin det här? Är det någonting här? Alltså det är ju en liten grej där. Frågan är om vi måste gå dit. Vad heter det här stället? Six Eye Reef, eller vad? Ja. Tror inte det är nödvändigt. Det är nog bara om man vill. Tror jag. Wow, vad är det där? Det ser läskigt ut. Jag tror jag vart där. Faktiskt. Ja, men vi kör på. Jag menar, det är inte så mycket mer att göra. Jag har ju inte fast sail, så det är lite synd. Jag hade behövt det. Men nu har jag inte det. Så vi får väl åka här och fortsätta. Vi ska ner tre rutor. Nu är vi i nästa ruta kan jag säga. Jag ser det på min gamepad. Ser vi någon fisk någonstans? Jag har inte så mycket bait nu. Where you at, fishy fishy? Jag ser dig inte. Ja. Yeah. Jag tänker mig att där stöttar något. Ja då, där är han. Vi ska se vad det här stället heter. Är det Beatles shop där borta? Jag tror det. Vi borde köpa lite mer bait i så fall om det är det. Så gör vi. Hit med dig, small fry. Eller är det jag som är small fry kanske? Ska se. Hoj, small fry. Yeah, I've heard. Sea chart, yes. Ge mig dina krafter. Eller något sånt där. Nu ska vi se. Southern Triangle Island. Okej. Okay. Trevligt.
Ska vi se vad han har för information. A famed pictographer lives far from far to the north of here on Windfall Island. He's apparently real wise and talented in the ways of pictography. Okay. He's even said to have legendary pictographs that he treasures above all other things. He keeps them hidden away in a secret safe, or so they say. By the way, Small Fry, what exactly is a pictograph anyway? And that's all. Okay. Ja, det är ju ett foto. Nej, men då vet vi det. Vad är det här för ställa? Ej! Oh my god, vad det laggar. Jag tror att det här är en till sån som vi ska... Oh my god! Wow! Alltså, det är illa. Jag tror att det är en till sån här vi ska lägga i, typ. Kan vi klättra upp här, please? Så, nice. Frågan är vilken och om vi har den. Jag tror inte jag har den här. Nej, det är den jag inte har. Om vi kollar på kartan här, då ser vi att det är... nu ska vi se. Southern... vänta. Southern Triangle Island. Northern. Och så finns det väl en till, va? Eastern. Det är den, om vi skulle be oss hit nu, då skulle vi kunna lägga in en till pärla. Men jag känner att det är ganska onödigt. För jag menar, vi har inte alla tre än. Så vi väntar nog med det. Tills vi har alla, liksom. Så drar vi till Outset nu, bara hämtar det sista. Det kommer förmodligen vara en dungeon i Outset Island. Skulle jag tro. Det brukar det vara när jag är så här. Men shit, vad mycket det ska lagga här då. Ska du ha hit eller? Kom hit. Oh shit. Wow. Jag kan väl inte slösa bomber för sånt här då. Nu ska vi se. Vi har ju mycket rupees. Jag tror inte det är någon idé att försöka få mer här. Faktiskt. Men nu är vi snart på väg in i nästa. Och nu glömde jag köpa på shoppen. Nice. Jag hoppas bara att det finns en till shop här. Det vore ju ganska trevligt. Annars blir det ingen fisk. Här är fisken, va? Ja. Det var jobbigt. För nu har jag ingenting här. Nej. Då får vi... Ja, finns det att köpa? Kanske? Det vore ju ett mirakel. Vad är det här för ställe? Där man kan... Det ser ut som att man kan gå in där nästan. Eller? Jag får gå upp och kolla. Vänta på vattnet bara. Något sånt. Hur gör vi här då? Här är det stängt. Jag kan tänka mig att vi måste typ spränga. Kan vi spränga? Ja, vi har ju bomber, så vi spränger. Stabilt, boys. Så. Då spränger vi här. Det borde ju funka, tycker jag ändå. Frågan är vad som finns här. Ett hål, okej. Okay. Kan man få något bra här, kanske? Är det Great Fairy Fountain? Wow. Tjena. Var lite fairy. Och nu är det en stor fairy. Wow, okej. Okay. Jag har aldrig sett en fairy i det här spelet, så det är lite nytt för mig. Young Waker of the Winds. Allow me to aid you in your quest. Okej. Okay. Eller en fairy har sett, men inte en great fairy i alla fall. Hon har fyra armar. Ska vi se, vad får vi nu? Någon sorts blomma, ser det ut som. Vad kan det vara för kraft? You can now carry more bombs. Now we can bring a maximum of 60 to with you for wherever you go. The fairies in this fountain shall ease your weariness. When you grow fatigued from your battles, come here to be refreshed. Som en Ocarina of Time, typ. Nice! Har vi en... Nej, vi har inte en empty bottle, men vi kan väl ta dem ändå. Okej. Okay. Så det var den första Great Fairy i det här spelet då. Nu har vi 60 bomber. Det är ganska mycket bomber faktiskt. Max i Ocarina of Time är väl 30, tror jag. Så det är väldigt mycket här. Då har vi våran kära båt. Där borta. All right. Ja, jag behöver ju bait. Men vi har väl nog ingen bait, så vi får väl skita i det egentligen. Skulle jag tro. Det är om det skulle finnas här borta, typ. Men jag ser inget, så vi får väl... Strunta i det nu då. Alltså frågan är, kan man få grejer här typ? Alltså är det viktigt?
Jag vet inte riktigt hur det är. Det kan vi gå upp och kolla, tänker jag. Det kan vara intressant, typ. Skjuter de på mig eller skjuter de på varandra? Eller vad händer? Det skakar mycket i alla fall. Kom igen, Link. Vi kan klara det. Wow. Va? Det kommer upp, typ. Det är väl vågor. Oh, shit. Det är mig de skjuter på. Wow, wow, wow. Guten Morgen. Nu ska vi se. Hua. En har ju en sån. Ja, hejdå. Hua. Dö, please. Hejdå. Alltså, det verkar inte finnas så mycket här. Det är väl om man skulle... Oh, shit. Om man skulle döda typ allihopa, kanske. Där finns det inte ens någon stege, förresten. Där finns en stege dock, så vi går väl dit. Det kan vara så att man ska svinga sig över dit på något vis. Vi kan försöka det. Upp, Link, så. Jag tänker typ... Nej, det gör det ju inte. Mm. Vi kanske kan skjuta dem med bomerangen. Jag menar. Okej, vi dödar dem här då. Oh shit, vad är det som lyser där ute? Tyckte det var något som lös i vattnet. Så. Men alltså, hur ska vi göra det där då? Det blir lite svårt, nästan. För vi kan väl inte skjuta så långt, nej. Nej, vi får, oh shit. Fick vi en bomb? Nice. Vi får väl strunt i det då. Jag vet inte hur vi ska göra det här. Vi behöver väl typ en bow, men det har vi inte än. Så. Vi kanske kommer få det i nästa tempel, nästan. Mycket möjligt. Vi har väl inte en nu? Nej. Okej, då sticker vi. Hejdå. Ja, ingen bait än, men det får vi vänta med. Tills vi kommer till bilen. Sen, då tar vi och köper jättemycket bait, tror jag. Så vi har liksom ganska länge. Jag menar, vi har ju rupees nu. Så det räcker. Okej, är vi på väg in i nästa nu, eller? Det ser ut som det är. Ja. Alltså, ser jag Bidel, då måste jag gå dit, alltså. Jag behöver verkligen bait. Är det Bidel? Nej, det är någon typ förresten. Nej. Jag ser däremot fisken här borta. Men det hjälper inte så mycket. Men du då? Oh, du skjuter grejer. Okej. Okej, där är fisken, men... Alltså, finns det någon Bidel här? Jag fattar inte varför han skulle vilja vara här, men... nej, jag tror inte det. Men nu är vi vid kanten av havet, och ditåt finns inte så mycket mer nu. Så vi får väl dra åt... ja, västerut. Fel. Ska vi se, upp, vänster, höger. Och så drar vi west. Yes, very nice. Då kör vi. Så nu är vi på väg mot... mot Outset. När resan började. Ja. Det ska bli kul. Kommer tillbaka dit. Alltså, jag gillar inte riktigt att det är så här mycket storm och sådär, men ja, det passar väl, för jag menar, det Hyrule är ju fara, tror jag. Eller något. Jag menar, Ganondorf höll ju på töven snart här nu, tror jag. Vi ska se, vad är det här för ö? Det är ju en ganska stor ö, ser ut som. Ingen sån här liten fjutt. Det är fisk, precis. Men... Beedle, I need you. Är det rupees här på de här små, kanske? Finns det något här uppe? Längst upp eller något, kanske. Det kanske är en piece of heart, hörni. Vem vet? Jag tror vi ska... jag tror vi ska hitåt. In hit, kanske. Eller hur kommer vi upp, liksom? Går det? Det kanske inte... Jo, nej. Jo. Eller? Jag menar. Du kom in här. Jo, det går. Okej. Wow. Den dödskalle. Okej, nu snackar vi grejer, alltså. När man ser en stor dödskalle eller vad det nu är. Då vet man att nu är det allvar. Pick up. Ja. Nu ska vi se. Ska vi spränga den kanske? With the power you have now, you can neither lift nor destroy that stone. And yet, somewhere on the sea, the power to do so lies waiting for one to find it. You must seek it out. Okej. Okay. Så jag kan inte göra en... Varken med mina bomber eller med mina händer. Då vet vi det. Då fortsätter vi mot Outset, helt enkelt.
Alltså det stör mig att vi inte har någon bait. Men vänta, är det Beedle där? Är det Beedle jag ser? Är det Beedle? Kan det vara Beedle? Kom igen Beedle. Show yourself. Kan det vara han? Det skulle ju vara väldigt trevligt. Alltså jag ser inte ens vad det är typ. Nej det är någon. Nej det var inte Beedle, okej. Okay. Ja, jag börjar se i syn. Jag har varit utan mat nu i 3 dagar här på sjön. Så. Eller på havet men. Ja, det är lugnt. Link bara lite till. Där är jag outset antar jag. Så det är nice. Men snart ska vi nog avsluta. Jag vill gärna komma till Jaboon. Typ. Träffa han liksom. Men sen ska vi nog avsluta efter det. Jag har tänkt. Yes. Vad det vinglar. Båten. Nu ska vi se. Här behöver vi inte prata med den här fisken. Vi har redan varit här. Så det är nice. Tjena Outset Island. Det ser lite mörkare ut än förra gången om man säger så. Nu är vi här. All right. Vad är det, Jaboon? Have you noticed, Link? Morning has not broken since we arrived at Great Fish Isle, the land that was so ravaged by the monsters. It is as if time itself is frozen. Perhaps this is the curse that Valuv spoke of. Whatever the reason, if this night does not end, then we need not worry about the pirates overtaking us. In fact, it might not be a bad idea for you to visit your hometown and family again after such a long time away. We can speak with Jaboon after you do. Okay. Så tiden har stannat då, eller vadå? Verkar så nu. Men då kan ju vi snacka lite med mormor här kanske. Och inte Ariel, hon är ju borta, men... mormor. Tjena. Är hon här inne kanske? Vi ska se. Är hon här? Där är hon ju! Hej, mormor! Link, Ariel, don't go. Don't leave. Don't leave your poor old grandma. All alone. Jag är här! Link, Ariel, ja men jag är här! Hallå! Hur ska jag... Ska jag slänga någonting? Jag vet inte. Kan vi gå upp hit? Ja, men det finns inte mycket här. Kan jag typ... Jag vet hur kan jag. Kanske. Nej, inte så. Jag tänkte typ... jag vill bara spika, skitsamma. Det går väl inte då? Vem ska vi prata med då? Jag har typ ingen annan. och alla sover nu. Typ. Eller? Oh shit, kolla de här grisarna hörni. Wow. Eller det var en gris. Förresten. Inte har ni ätit upp de andra. Kan vara så. Kan vi döda dem? Slakten. Aj, okej, okay, chilla. Det är lite... Oh shit, vad mycket han fick från mig. Wow. Chilla mannen. Men så alltså, vad är alla då? Tänker jag lite. Det är ingen som låser dörrarna, men... Ja, de är på en ö, säger man. Vad ska hända, typ? Tjena. Oh, Link, you made it back. Nasty things have been happening here at night ever since you left on that boat. You'd better head home early today and don't come out to play until long after the sun is rising tomorrow. Okay. Tjena. I'm so glad you're safe, Link. We've all been so worried. The boys will be so surprised to hear you've returned. Just as soon as they wake up, that is. Mm-hmm. Men vadå, är det evig natt här nu då? Eller vad är grejen liksom? Jag antar det, men... Hur ska vi fixa det då? Jag menar, det känns inte som att Link kan klara det. Vi får gå tillbaka till båten då, för jag menar jag... Åh, där är bil. Oh, amen. Kom hit med dig. Jag behöver lite bait. Jag måste ha lite clickbait på mina videos nu. Nej då, det är fel. Jag gillar inte clickbait. Som ni kanske märker. Det får inte så jättemycket views. Oh, a customer, I've been waiting for you. You lucky person you. Pilot sold me bombs for cheap. Now's your chance. Bye bye bye. By the way, Mr. Customer, are you acquainted with that adorable little pirate girl? You have a bashful look on your face, Mr. Customer. You can't hide it from me. Okay.
Vi köper väl en all-purpose bait. Yeah. Vi kör något. Vi kör tre sådana. Det känns bra. Jag menar, det är bra med bait, såklart. Och vi behöver få silver membership. Då behöver vi 30 points, så nu har vi 9. Vet du vad, vi kör en till bara för att få 10 points. Stabilt, alltså nu är vi redo. Yes, hejdå. Hejdå, Beetle. Men nu kan vi väl dra till båten då, för jag vet inte vad vi kan göra med nu egentligen. Yeah. Are you ready? If that is the case, then we must search for the cave around the back side of outlet where Jaboon is said to hide. Okej. Okay. Det kan vi göra. Då gör vi det. Oh shit. Jag antar vi ska alltså åka runt här och på baksidan typ. Alltså jag har aldrig sett det här, så jag menar... Jag borde vara här någonstans, tycker jag nog. Vi ska se. Ej, vänta. Det ser lite suspicious ut. Wow! All right! Vad händer nu? Hallå, bossfight, hallå? Okej, okay, vad gör vi nu? Vad händer typ? Ska vi... Vi måste ju på något vis ta... Oh shit, vad händer? Alltså jag vet inte, vad gör vi typ? Vi skjuta? Boom. Boom, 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 boom. Alltså vad händer här? Ska vi skjuta där kanske? Jag antar det typ, men alltså varför? Eller, ja, det är en spricka där i, så vi ska nog skjuta där, så kommer det kanske typ åka in eller något, kan jag tänka mig. Boom. Ey, nice, nice. Vi fortsätter. Nice. Okej, okay. Det går bra nu tror jag. Vi fortsätter. Nice. Shit, vad bra FPS det är spelet alltså. Oh my god, wow. Okej, okay, vattnet kommer åka in där sen liksom, så kommer vi nog kunna åka in med. Funkar det där typ? Jag tror inte det. Nej. Måste komma närmare. Det löser vi. Oh, nice. Nice. Nu borde det vara klart. Tycker jag. Nice. Men då tycker jag att vi avslutar. Eller kan vi det? Nej, det kanske vi inte kan då. Vi får väl gå in i Jaboon. Eller träffa honom i alla fall. Nu ska vi se. Jag tror att... Ja, det här rummet har jag nog sett förresten. På någon Let's Play eller något. Jag vet inte. Jag känner igen det i alla fall, tror jag. Eller jag känner igen en viss liksom scen typ. Ja, men det här. Ja, när han är här typ. Ja, om det sättet. Hi Leon, okej, okay, jag ska bara översätta det här. Okej, okay, hörni, så jag har hittat sidan här som det står vad han säger. Och han säger, well met, Hyrule King. Well met indeed, Jaboon. I'm pleased to see what you, that you're safe. Det säger väl båten och allt här. The event that have long fears seem to have been set into motion. Yes, it seems Ganon has returned. There can be no other explanation. If you have sought me out, it must mean you have found the hero of time, does it not? Unfortunately, that is not so. Then for what purpose have you come to see me? The one I have brought with me has no connection to the legendary one. And yet I sense great promise in the courage that this one possesses. Promise? You suggest that I leave the fate of Hyrule up to mere chance. I do. It is the only way. I see. Then I suppose it is up to the gods to deem whether his courage is true. I give to you the guidepost of the gods. Okay. Right, if not. Whoa. Hey, nice. Okay. Det var lätt. You got Nehru's pearl. The water spirit in Jaboon was kind enough to give you this jewel, a treasure of one of the goddesses. Nice. Vad säger du mer då? Nice. This jewel should dispel the curse that Ganon has cast upon this land. So,
That foul rain and endless night were indeed elements of a curse brought on us by Ganon. He must intend to cast this land into pure darkness for all time. Tell me, Hyrule King, have you learned the whereabouts of the one who carries on the bloodline of the Princess Zelda? I believe I have. That is well. You must protect Zelda. She cannot be permitted to fall into the hands of Ganon. I am counting on you. Okay. So, the great the King of Red Lions har alltså hittat någon som har en koppling till Zelda. Ganon's curse has been broken by the power of the pearl that the boon gave us, so morning should come soon. It is well that we have gathered all of the pearls. Are you ready, Link? I have marked places where you must set the pearls on your sea chart. Once you have placed each of the pearls in its proper location, the proving grounds for your courage will become apparent. Clearly, the search for Jabun has shown that Ganon has begun to make efforts to block our path forward. It is certain that the pearls ahead will be greater than any you have faced thus far. You should finish any business you have here on Outset right now, so that you shall not have any regrets later. Okay. Men jag tänker att vi åker tillbaka till Outset här nu. Och så avslutar vi. För i nästa avsnitt så ska vi lämna resten av pärlorna dit till, ja, i de där statyerna. Vi lämnar det en idag. Men vi ska lämna resten i nästa avsnitt. Så. Det ska vi göra i nästa avsnitt. Så om ni gillade videon, glöm inte att trycka på tumme upp-knappen. Det hjälper ganska mycket faktiskt. Mer än ni tror. Och så ses vi i nästa avsnitt. Så hej då!